Min bakgrund som golfare är, jag började spela golf när jag var 14-15. Egentligen handbollsspelare i grunden. Halkade in på golfen tillsammans med en kompis som är kändare än vad jag är. Det är Rickard Jonsson. Gick bättre för honom för mig, men där började i alla fall karriären med golf. Och jag stack in på college i USA i 4 år. Så att efter det, när jag var 24 år ungefär, så flängde jag runt som golfproffs. Lite grann i Sydafrika och under tour i USA och så. Tills jag valde att sadla om till tränare nu då för en 7-8 år sedan. Ja, de som kommer till mig för pratlektioner är ju här med olika kategorier. Det kan vara pensionärer, det kan vara amatörer, klubbgolfare, upp till elit och proffs. Ja, det bästa med att vara golftränare på Österåker är ju nog att jag är uppväxt här. Så att, det är ju alla medlemmarna, tror jag, som jag känner igen under alla år som kommer tillbaka. En del kommer tillbaka för att de har fått barn och en del kommer tillbaka för att de av andra anledningar. Så det är kul med stor igenkänningsfaktor i alla människor jag träffar. Det är nog den största biten. Sen tycker jag väldigt mycket om golfanläggningen, golfbanorna. Helt enkelt. Även en sak till som jag tycker är väldigt kul på Österåker är att vi är 3 tränare. Och så Maria och Peter jobbar jag tätt tillsammans med. Även om vi har olika ansvarsområden, huvudområden, så flyter det på väldigt bra emellan. Och vi hjälps åt och lär oss av varandra. Så att det är också en rolig sak som jag tycker fungerar bra. Jag heter Jakob Berlin och är tränare på Österåkers golfklubb.